Undrar om han du på Kalmar Vyen och 20 nu är jättebilligt utan såna här. Men man kan få av. Det var ungefär som att göra med 56 innan var kanske. Handtag, bort först handtag. Ja, det går. Det var, ja, sätt dem. Jag tror att man kan dra bort den och dra på den på nya staden. Jag testar den. Jag köpte 20 utan sådana där. Så jag vill bygga om den här på stad och stad. Det är inte ja, men det är samma. Det är ju slag. Då kan vi byta handtag om det står för man tar den här. Okej, okay, men så att det här var en nyhet. Vilken är det som är här? Vad har du som är? Tjugo. Vad har du? Är det 15 eller slarm eller? Ungefär 10 slarm. 10, ja. Vill man ha det på nyhet? Saka. Har inte du raka för det? Vilken var det? Nej, jag har raka. Det är en femton. Ja, men den kan han återanvända, tror jag. Jag tror du kan plocka bort den och sätta på den. Jaha. Väck mitt. Kanske. Man vet inte. Är det gammal mina? Nej, det var plast. Håll. Det är nog ett eländigt byte. Det är understryckande. Vad är kannst du mit Manfred graben? Ja. Ja? Ja. Das ist einfach viel zu lang. Letztes Mal ist das schwieriger. Das ist so schwer, die Fenster zu haben. Was für eine Größe hast du? Hä? Das war mit meinen Fenstern ein bisschen zu groß. Hä? Die ganze alles so groß. Was für eine Schuhgröße hast du bei den Skischuhen? Ja, aber jetzt lass erst, das können wir nachher mit dem Freifahren. Ja. Aber 5 Sekunden. Hm? 3 Sekunden. Ich will echt mal mit Mantras fahren. Und frieren. Und ich fühle mich froh. Das ist sicher irgendwie immer kommen. Det är jätterakt. Det går det? Ja.
Alltså det skulle vara lite reviderat ibland. Det var liksom inga problem. Så bara man skulle vara lugnt. Så satt jag en bild drauf. Aber das ist echt transportiv. Nej, sowieso. Funkar det ganska bra? Funkar det ganska bra? Ja, normalt. Det är bara lite skydd. Skydden är lite tunna. Passar fortfarande. Mina fingervantar är rätt slut. Ja, med slut. Du behöver nya fingervantar. Ja. Jag behöver nya tunnlar. Och det är med Royce. Ja, de är helt... Jag vill låta den här. Det ser ut som en sån metallskydd och allting på det. På bilden. Och den bara... Vad är det för skit? Vad är det skit? Jag vill låta Royce. De är helt sönder här. Jag vill låta Royce med riktiga skydd. De är svindyr, de här svindyr. Det kan finnas som ett par skidor. De är riktiga som världskapsen. Jag har lite sån här långspann. Det kan vara om man ser. Det är lite sån här skate team Sweden. Vad gör du våra? Det är kul alltså. Men fokus är bara mig. Jag hade precis. Det var bara som i kö. Har vi hörs linser? Kan jag peta på en klar? Kan vi peta på en klar sen efteråt? Det var de bästa. Man vill ta det på. Risken är att peta på en klar och så blir det. Väldigt tjockt.